i sina spel som de får. Ja, och ska här kommer Ljungblom först. Bra spelat Ljungblom! Lina Ljungblom spelar fram så fint och Sverige reducerar. Så oerhört välkommet till Sverige med den reduceringen där. Och det är Ljungblom och det är Hjalmarsson. Det är två spelare som inte så här tidigt, så här långt i turneringen har gjort mycket poängmässigt. Det är andra assisten för Ljungblom i turneringen. Den första poängen för Sara Hjalmarsson. Ja, det var nästan så att man kunde se nästan lite